får sätta igång med snedkrisslaget. Det var mycket högre än så. Hade du slagit skriva hade jag haft svärdet emellan. Ja, det var så. Jag tänkte att Magnus skulle ha stöd, som du var beredd på den här tiden. Ja, det var så fan. Du fick ett tillslag där, det var en fasning för, va? Ja. Men det var bra försök. Men det är att rida till kroppen riktigt när du står. Det ska inte bara bli en fas av det. Jag kommer in i vissa teckningar och ta rid med hoppen. Ja, det är säkert. Precis. Och det är jättebra att göra det där. Ja. Nu är det där. Det blir jävligt helt fint. Ja, oh ja. Det är roligare så. Jag har ju sett att du lyfter på den när man stöter den då. Bra! Tyckte jag såg en lucka där. Här nere, det var jättebra. Du plockar armen så snyggt. Jag siktar på din arm, du får avgöra själv om du träffar eller inte. Nej, det smällde igen. Okej. Okay. Vi kör väl om, det är roligare så. Oh, bra! Dubbel.